glada och varmt välkomna hit till kökets middag. Idag ska vi göra smörstekt lax. Till det kommer jag servera en härlig romsås. Jag kommer göra pepparrotspotatis. Väldigt enkelt, supergott. Jag tycker vi sätter igång direkt. Jag börjar med romsåsen och i den vill jag ha finhackad rödlök. I den här såsen så har jag då bas crème fraîche. Sen har jag i röd stenbitsrom, hackad finhackad rödlök, gräslök, lite citron. Och den gör jag med fördel först, för då ställer jag in den i kylen sen så får den stå där och gotta sig och dra åt sig alla smaker. Nu ser den jättefin ut och den här såsen är väldigt, väldigt enkel men så himla god. Perfekt till fisk, vilken fisk som helst egentligen. Men extra god till den här laxen. Helt perfekt. Så god. Nu ska den in i kylskåpet och jag ska steka laxen. Och här i har jag smör och lite rapsolja. Jag har saltat fisken och jag kommer steka den på skinnsidan. Sparar man skinnet så kan man steka den nästan färdig tills den blir helt färdig. Men jag kommer vända den runt i slutet bara för att få lite snygg färg. Det är väldigt smidigt att steka fisken på skinnsidan. För man kan steka den rätt hårt. För man drar ändå bort skinnet sen när man ska servera. Så att det påverkar egentligen inte fisken. Sen är det väldigt bra att steka laxa här, för då ser man så här hur den tillagas och nästan kan se så här, nej men nu är den färdig. Nu vänder jag runt laxen här så att den ska få fin färg. Och potatisen, den är redan kokt. Nu ska jag bara blanda upp det med någonting väldigt, väldigt gott. Jag ska smälta smör, ska hacka i dill och sen ska jag riva i pepparrot. Det här kommer bli så gott. Nykokt delikatesspotatis med skalen på. Den ska vara varm. Jag har smält smöret i med dillen. Och nu ska vi riva i pepparrot. Och pepparrot är ju så himla gott. Det är lite sting i det. Jag tycker det är så fräscht. Det kommer lyfta hela den här rätten. Sådär, nu ska jag bara dra bort skinnet från laxen, lägga upp och servera. Och hörni, det här är en super god rätt. Det är både enkelt och så gott. Bjud era vänner på det här. Och vill ni laga receptet, då hittar ni det på köket.se. Ha en toppen dag. Hejdå!